Nordström. Letar efter Larsson, Brenner och Rosell vänder bort. Spelar ut Pelle Larsson till Denzel. Det är 5 sekunder på skottklockan och där kommer Axel Nordström. Ja, och Umeå begär timeout. Jesper Gustafsson måste väl försöka hitta på något desperat här, för matchen är på väg definitivt och punkteras av Luleå.